kör vi vår sista show på dagen. Välkomna in här till vår lilla actionarena här på Uppsala MC-mässigt. Hur många var det som såg förra showen? Ja, det är bra. Det är nästan som en helt ny show här. Det är bra. De flesta av oss som är här idag, vi har ju haft en liten break här, som ni vet. Det har inte varit så många sådana här events och så för faktiskt flera av dem som är här i åker så var för, tror jag det var 3 år sedan, så var vi här och körde. Och det var faktiskt sista gången som flera av grabbarna gjorde en sån här show. Men nu är vi tillbaka och det är ni också. Så det är väldigt roligt. Vi ska få titta på stuntåkning på både simultan och sportmotorcykel. Vi ska få se lite trial och få se FMX. Och det är en ganska rolig blandning att köra en sån här arena som vi har här. Jag tänkte fråga er här i publiken, är det någon annan som har hunnit köra en motorcykel i år? Upp med en hand. Ja, men det är bra, då är det lika återvärda som grabbarna ungefär. Vi får ha det med i beräkningen när vi kör nu. Det här är liksom avrostningen. Och jag vet att det är en kille som hade sin sista show här innan den här långa breaken. Och han heter Jimmy. Och han körde sin sista show här 3 år sedan. Och han är den som ska få komma hit här och värva upp arenan lite grann. Jimmy, välkommen in! Det här är Jimmy Olsson, och Jimmy Olsson, han är alltså säkert en av Sveriges bäst kända motorcyklister. Han har vunnit över 50 trial-tävlingar. Han har varit 2 i Halland tillsammans med sina grabbar från Racksättorna. Han har många miljoner visningar på YouTube. Han är en 2-barnsfarsa och är en riktigt härlig grabb. En stor applåd, Jimmy Olsson! Och som sagt, Jimmy, det här är första gången den här showen som har varit på 4 år. Han har inte prov. Första gången vi körde på var 13 år gammal. Då var man morsan och körde på fel. Men nu ska vi ta Lukas från Stockholm. Lukas, han är egentligen någon form av road racing talang. Men som ni ser här så han har bestämt sig för att det är matchen som är grejen och det gör han ju helt grund.
Och alltså, kan man köra bakhjul så är det coolt. Men kan man köra bakhjul med renar över styret och lyckas skrapa bakskärmen, ja, då är man en vuxen styrelse. Vi får se här om man lyckas. Det är svårt att veta om det är igång eller inte. Ja, det var det. Det är aldrig någon som kommer att vara grinig när man är ute och kör med sin lärare. Tänk vad många arga samtal man hade sluppit om det här sin här man kör på.
har vi 2 ungdomar här. Tjena, du, vad heter du? Simon. Ja, har du gjort det här tidigare? Nej, om du åker motorcykel tidigare. Kör motorcykel också? Nej. Har du gjort en motorcykelstunt någon gång? Nej. Ja, det är första gången här. Jag har frågat mamma. Det är inte rätt att jag ska göra ett tjej. Jag vet inte vad det är. Så det är du. Här har vi en erfaren stuntare. Vad var du hette? Som själva. Ja. Är du någon mindre nervös den här gången eller? Så är lika nervös. Det är bra. Ja, vi får se vad Jimmy ska hitta på. Nej, det får du nog göra om Jimmy, tror jag. Han kanske behöver lite hjälp här. Så, det skulle det redan. Det är bra. Det är så enkelt ut. Ska vi ta in... Har vi 2? Ja, där har vi en kille också. Kom ner du. Har vi någon med vuxen som kommer och leker också? Kan vi inte ha en till? Ja, där har vi en också. Kom ner. Vi kan komma fram till mig här. Här nere. Jag kollar inte vilka ni är. Tjena, vad heter du? Albin. Har du gjort några motorcykeltricks innan? Nej. Det är första gången här. En applåd! Tjena, vad heter du? Edvin. Har du kört motorcykel någon gång? Ja, i garaget. Garaget några gånger. Har du gjort några tricks någon gång? Ja, det är drömmarna. Det är drömmarna. Ja, det blir första gången i verkligheten den här gången då. Så, varsågod och lägg dig. Jag glömde säga det också att det är helt oförsäkrade. Så Jimmy, nu kör vi. En stor applåd till Jimmy Olsson. Våran kära publik som är här och riksdagen här. Jimmy, jag vill se dig köra lite mer på ställningen. Visa hur man kör traj på riktigt. Hur du bara lek. Det är bara inte så vad ska göra i huvudet som gäller egentligen.
Kan vi göra ett till hopp med det? Ja! Mm-hmm.